Nilsson, vad kan du säga om navnen som som är färna stäv i första platsen här i kväll? Jag hade varit uppe på i alla förrän till så det första som man kan säga. Det är ju rättliga grimsbackar och Ankarsen sa domaren finner rätt, Ankarsen sa Askåren finner rätt och Ankarsen sa Bajepart finner rätt. Vi ser sommarkategori var öl upplagda alltså boysna band som bästa förspalker till trick vi nu har vi inte sett sammanställningen och Askåren att kvar men så att det var måste vara allied och samma som domaren hade men det var öliga klart att det får över årsspalker och till de chivras ju då. Men är det ju inte överraskande kan man säga att det är en balkor som faktiskt inte gjunar ut än som färhäntan höjren. Nej, det är ju överraskande att vinna en sån stor Alchoa-capping och det här var... Ett lag som är ovanligt kanske. Jo, det är ovanligt, men det har flera balkar vi uppskottet till den där som inte har givit ut för så det är inte helt ovanligt, men det är en balk som är så markant i färgen. Och det har varit möjligt att ge ut. Det har ju finns så jag finns till på en plats att man har utomlands långa sommar och har bara sagt att nej, vi bor inte en bäddsort mal så det är inte så att det är ju några bjå på alltså utgåvmässigt men det är mer att det vill jag bo i ett ratta. Det är ju större än färg. Det har haft Usebuchen. Det har Usebuchen och våni inte att tojar anten som är akkurat för det tonlage på nu för att vänta andra och något att göra gott. Det är en katastrof för det. Jag kan så se om hinnan. Ja, vi då har sångkvinna och Gori till hon var munnar absolut den bästa sångkvinnan jag är. Hon har varit given Flöviot som väldigt gå en markant gå Flöve och över sunche otroligt väl och är det mest avhåvärda rötterna för att han har på en kvinna. Sangar hade vi Sangaren Boysna band Peter till Ivraska med Lutcenter slash till han öliga och Sangar och han var nästan fick nästan öliga går domar att cover. Men här var det öligen känt och stor och gånda som var upp mot honom. Och jag är själv en sån favorit i Mitchell 6 som är en helt fantastisk sångare som menar vi. Men det är nog slott hade jag. För var han nog bäst nog bara var The Ghost. Här har just öligen varit för sig i förrjun utomlands. Här var en öliga hörkapping till kategorin men det är inte överraskande att det finns det. Det är balker som det är för att höra Negmar om och till det skulle med landa utomlands att spela långt i januari så det här är nästan spännande framöver till Belgien. Jag minns till att Buckers vann Orsens nya namn i fjör Boysna band här vann Orsens bästa Bucker i år alltså vi vet inte kanske vad det går till kommande år. Bästa utländska namn hade vi Björk och det hade jag för så var rätt stort hon är usländsk och till som bra chokon vi där var ju koloni samman för några år sedan och hon över markeras också äggligt och i förska Charles så det är till stort att hon var valt och sin utländska namn. Bästa Flöve ja här var Lena som vann och hon har givet en av de allra bästa flöven som kom ut i år. Men till det fler andra som ägstning av så det var nog öliga tatt till kategorierna. Men är glad för Lena vann till Lena är givet simpelt det bästa flöven hon har gjort i sin karriär och kanske det bästa förska popflöven ut i år så det riggar väl till min smak och jag hade en dropp på bord i hon och Niklas har arbetat öliga hårt för. Och så har vi Orsens Heraklapp. Ja, Heraklapp är så domsnämnden som jag sitter ju och är formad för som har valt Heraklapp och självan det är det alltid fler gå på det här men vi var rymligen examt om några fan på vägen och här var hända på en Gregersen var en av dem som blev via komma upp och så blev det hittills inte rätt kan det just och det är ju helt fantastiskt arbete hon har gjort. Allt som har varit då var någon ett tipptopp vännerhöll alltså 8 imisk vännerhöll i Klaxvik till det kan göra så näck för tonlaga vi är norr att det är helt fantastiskt alltså det är till största arbete som man gör och så är hon en sån person som man nu ser och jävla något tilltugans och har haft en jävla stor like-load med landa G-festivalen. Jag vet inte om G-festivalen är finns det lagt som man har vis bänta i stadväg haft en stor roll att till festivalen. Hon är väldigt involverad i asfalt och hon är bara generellt en ordentlig eldså alltså. Det är samtidigt vid om att det var simpelt han som skulle leverera klapp. Går så helt och annars att tilltäcke hur ricka några flott av Hotel Färjön och här om man i Vaxbotten i Milhus.
Ja, nu har vi schon inte bortsett från jag nämnt nu så har vi inte några vi fyra ingenjörer så jag vill helst över några vi för outjourney att ta om man vill så det är själva praktiskt som man ska göra utvarp och det är så fint för rast 2 och men som tilltag miste det öljan jag var fler då man är tror jag att till Ingenium och Planet Awards spel i fjör och förra år var och några av dem bäst och varslen och Arnon och det häver det är inte svårt. Så det aldrig det miss nog snack vi men Milos var ölja snökt pinta och ta läcker mäter och gott att räcka och folk kunna och så här men jag hade det miste nog så några skärmen vi att bli först bäj över flott i december och över flott on Milos det att i december är programmet så klämt alla folken att man har ju själva titlat stasa sig så nägg upp som man kanske har just annars. I januari har man inte annat göra så är väl det mätt att det har gått utskott av flottan igen till förra och i januari kommer det göra.